Hej på er, Kungsträdgården! Simon heter jag. Och det känns jäkligt kul och viktigt att vara här och spela för er idag. Den första låten jag ska spela heter Joy Was Born As Two. Och den handlar om att inte ta folk kring sig för givet. Och det kan låta så jävla självklart, men jag var tvungen att skriva den delvis åt mig själv, för att ibland kan det bli betongkeps på och så står man så här bara och glömmer att glädje, för att känna glädje så måste man dela stunder liksom. Annars är man bara själv. Gå så här. Take over this wheel, I can't control no more. 'Cause we'll go wherever you wanna steer. We got nowhere else to go. 'Cause even in highs and in lows, and as tall as trees grow, and the endless river, I'm so round the bend. This color is wearing out. Joy was born as two. These fields in me that no longer bloom, no they don't. What more can I
Tusen tack vänner. Vad fina ni är. Kolla nu kommer solen och allting. Vi ses igen om en stund. All right. Tack Simon Sajon. Varmt välkomna till årets kubinvigning. Vi har samlats här idag 1500 elever och lärare från hela Sverige för att hylla de mänskliga rättigheterna. Det är så häftigt. Jag heter Sara Boman och jag är verksamhetschef för Raoul Wallenberg Academy. Och jag heter Filip Hjalmarsson och är projektledare för Kuben. Ja, det är verkligen en stor känsla för oss att stå här idag. Och den här invigningsdagen för de 30 kuberna, det är verkligen till för att hylla er. Alla er tusentals lärare och elever runt om i hela Sverige som har tolkat de mänskliga rättigheterna i de här svarta kuberna av stål. Och vi i teamet på Raoul Wallenberg Academy har ju åkt runt lite under våren och besökt vissa av era skolor, och vi ser vilket engagemang, tid och hjärta som ligger bakom varenda gestaltning i de här kuberna. Så idag har vi verkligen ett gediget program för er. Vi kommer börja här, jag kommer berätta kort om kubprojektet för de förbipasserande som inte har varit med. Sen kommer ni få ta del av dansuppträdanden. Vi kommer dela ut diplom till alla skolor som har varit med i år. Sen kommer vi bjuda på vegetariska wraps och dryck till er alla. Och i eftermiddag kommer vi utmana er i civilkurage. För er som stannar i Stockholm till ikväll så bjuder vi sen in till konsert här på stora scenen 5:30 till 6:30 tillsammans med Erik Toro. En konsert för medmänsklighet. Men för er som inte vet då, vad är de här 30 svarta kuberna i stål för någonting? Det är ett skolprogram som vi på Raoul Wallenberg Academy har drivit i svenska skolor sedan 2014. Och kuben är en symbol för våra mänskliga rättigheter, men också våra medmänskliga skyldigheter. De här 30 kuberna skickas till 30 utvalda skolor varje år runt om i landet. Och elevernas uppgift blir då att gestalta inuti kuben hur varje människa kan göra skillnad och stå upp för just den här rättigheten. Som stöd erbjuder vi också nätverksträffar och lärarhandledningar. Och självklart den här stora utställningen. Utgångspunkten är ju Raoul Wallenberg, som med stort mod, kreativitet och handlingskraft räddade tiotusentals människor undan förintelsen. Och när man ser på positiva samhällsförändrare så som Raoul Wallenberg, så ser vi att de har främst fyra egenskaper gemensamt. En stark empati. Civilkuraget att agera på sin empati. En förmåga att samverka med andra. Och ett tydligt ledarskap. Men dessutom så behövs också en stor mått av kreativitet. Att kunna lösa problem och hitta nya vägar. De här egenskaperna vill vi uppmuntra er till, och vi vet hur hårt ni har tränat under året. Och att koppla just Raoul Wallenbergs person och gärning till de mänskliga rättigheterna var för oss väldigt naturligt. Raoul Wallenberg stod upp för varenda en av de 30 artiklarna innan de ens var nedtecknade av FN. Men jag vill poängtera att det viktiga med de mänskliga rättigheterna är kanske inte vad som exakt står på pappret som skrev under den 10 december 1948, utan hur vi agerar i vår vardag. Det är vi som är samhället, det är vi som är de mänskliga rättigheterna. Så om inte jag agerar, vem ska? Mänskliga rättigheter handlar om civilkurage. Att våga höja rösten, sträcka ut en hand eller agera i tysthet. Och jag vet att det är just det här som många av er gjort under året med era arbeten, med era kuber. Filip som är projektledare, jag vet att du har rest runt massor under våren och besökt skolorna. Berätta, hur har det varit? Det har varit helt fantastiskt. Och jag börjar med att säga att jag är så tacksam att jag har fått möjligheten att åka runt och besöka er alla. Stort tack till er. Och jag vill även ta tillfället i akt och tacka er lärare. Alla ni eldsjälar och stora förebilder för svensk skola. Så en stor applåd för alla lärarna som är här! Men kan du berätta mer konkret, Filip? Vad har du sett? Vad har eleverna gjort för er, oss som inte hunnit titta i alla kuber? Oj, vad ska jag börja?
Vissa elever har bakat frihetsbakelser. Andra har anordnat memoryspel, spelat in podcast, gjort egen musik, byggt och skapat tillsammans. Lärarna har berättat för mig att arbetet har varit intensivt med kuben, men oerhört lärorikt. Och allt det här finns samlat i en app som heter Kuben, där ni kan ta del av varandras berättelser. Och den går att ladda ner gratis via Google Play eller App Store. En av skolorna som jag hade äran att besöka i våras är Sturegymnasiet i Halmstad. En stor applåd för dem till att börja med. Och självklart en stor applåd för alla andra skolorna också. Sturegymnasiet har tolkat rätten att fritt förflytta sig genom dans. Så med de orden välkomna upp Sturegymnasiet från Halmstad! Long way I used, you love me, it's long, oh,
Bye.
elever på Sturegymnasiet som tolkade rätten att fritt förflytta sig. Nytt för i år med kuben är att vi har ju faktiskt inte bara skolor här runt om i hela Sverige. Utan i år har vi skolor utomlands som har varit med i projektet. Till exempel har vi haft skolor i New York, Budapest, Belgrad och Paris. Som precis som er har jobbat med kub för mänskliga rättigheter. Och det här är tack vare ett nära samarbete med Svenska institutet och svenska ambassader utomlands. And I want to dedicate a special welcome to our international guests here today. Actually, we have some teachers all the way from New York and Budapest here today who will be working with the cubes next year. So they will be walking around here today and be inspired by you. So please share all your knowledge and experiences with the project. And in two of the cubes, number 10 and number 17, you can find films and pictures from this year's cubes abroad. So you can also see what's happened in New York, Budapest, Belgrad and Paris. I år har vi satt lite extra fokus vid en rättighet. Och det är rättighet nummer 19. Rätten till yttrandefrihet. Det här är en rättighet som vi ständigt måste skydda och vara rädda om. Ni alla elever fått ett sånt här armband idag. På armbandet har ni en stålkub där det står nummer 19. Låt den här kuben bli en symbol och en påminnelse för vårt allas ansvar. Att höja rösten, att säga ifrån och ifrågasätta. Men också vårt ansvar att tänka på vad vi säger. Att yttrandefriheten faktiskt har begränsningar. Kuberna sprids som sagt nu över hela världen. Och i december förra året så hade vi den stora äran att hålla ett anförande i självaste FN-byggnaden i New York. Det här för att fira 250-årsjubileet av den svenska yttrandefriheten. Sverige var först i världen att lagstadga om en sån här förordning. Och det har gett Sverige en lång tradition av öppenhet och demokrati. En stor förebild för mig personligen och kanske för många av er är en man som verkligen har jobbat för de mänskliga rättigheterna globalt på många olika sätt. Han var även med oss i New York när vi höll anförande framför elever och ambassadörer. Jag pratar om FNs förre vice generalsekreterare Jan Eliasson. Välkommen Jan! Tack Sara och grattis Raoul Wallenberg Academy för att få ihop denna fantastiska samling. När jag säger Raoul Wallenberg tänker jag naturligtvis på en av mina förebilder och hjältar, nämligen Raoul Wallenberg. Och jag vill redan från början säga att här bland oss finns hans syster Nina Lagergren och hennes familj, ser jag här på första raden. Och som har kämpat hela sitt liv för att finna Raoul Wallenberg. Eller finna vad som verkligen händer med honom och sen se till att hans minne lever som du nu gör så starkt tack för Raoul Wallenberg Academy. Så en applåd till Nina och hennes familj. Och sen grattis till er som nu har 30 kuber. Ni har 30 skolor och ni har 30 utmaningar. Sara nämnde ju den 19:e, men det är ett antal andra som ni ska kämpa för. Och det är ett enormt privilegium att få göra detta. Ni ska veta att för att ni ska ha en bas att stå på så ska ni veta de två viktigaste dokumenten som finns. Och som för mig är någon slags diplomatisk poesi. Det första i det här sammanhanget mer relevant är ju mänskliga rättighetsdeklarationen från den 10 december 1948. Och jag har här i min hand någonting som mina amerikanska vänner säger ska låsa in i kassaskåp. Därför att det var en kvinna som gav mig denna deklaration och köpte den 1950 i New York. Bara få en autograf från den mycket duktiga kvinnan som ledde mötet. Och jag vet inte om ni som är så unga vet vem denna kvinna är, men hon är legenden för mänskliga rättighetsdeklarationen. Det var i själva verket Eleanor Roosevelt, så att vill jag något som bevisar har jag hennes autograf här i min mänskliga rättighetsdeklaration. Det är bra det betyder.
Jag har den i plastficka där ute så att jag hanterar den rätt. Den andra dokumentet, det är det här som jag har burit i min ficka sedan 1980. Det är väl den 13 eller 14. Jag har, för de får ju hundöra ganska snabbt. Men det är alltså FN-stadgan. Och har ni tid att titta på den ikväll innan ni lägger det, så får ni en fantastisk nattkvällsläsning om ni bara läser första sidan. Där vi talar om att vi måste värna freden, vi måste värna mänskliga rättighet, vi måste värna ekonomisk och social rättvisa. Det är ett fantastiskt dokument och jag skulle önska att vi alla, och även landets och världens stater, levde upp till den här deklarationen. Här har vi sånt som rätten till liv. Tänk så mycket människor som förspills nu. Dödsstraff och annat som tillämpas fortfarande i ett stort antal stater. Tänk på hur allas lika värde sviks, vi och dem, där vi alltid är finare än dem, och farliga tendenser i våra samhällen nu. Och de viktiga demokratiska fri- och rättigheter, inte minst som nu Sara just sa, yttrandefriheten. Och det som vi ska tänka på, vården av ordet. Ordet är så viktigt, det ska vara vårt viktigaste instrument. Vi ska samla ord, vi ska se till att ordet öppnar dörrar och inte stänger dörrar. Men det fina med det här mötet tycker jag, och så gjorde jag att jag bara kände att jag måste vara här med er. Jag brukar säga att vi unga måste hålla ihop. Men det var att jag såg att ni inte bara talar om mänskliga rättigheter, utan ni talar också om medmänskliga skyldigheter. Det är både rätt och plikt i våra liv. Och vi har också ett ansvar att se till att det händer saker. Och ni unga känner säkert den här otåligheten att det måste hända mer. Vi måste värna om det här, vi måste förbättra världen. Och då vill jag säga att ibland så får jag besvara frågor om vad jag gjorde i FN alla år. Och då säger jag så här, vis genomsiktiga, ja jag hade ju min roll, men ni har alla en roll. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Då har du hört mig förut. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Från familjen till flyktingen. Från arbetsplatsen till olycksplatsen. Från vännerna till världen. Vi är alla tillsammans. Och tillsammans är det viktigaste ordet i världen, i min uppfattning. Ingenting kommer att ske positivt om vi inte ser kraften i att arbeta tillsammans. Och det finns hopp. Vi lever i en dyster värld, många osäkra. Vi ser kärnvapenhot, vi ser katastrofer, naturkatastrofer. Vi ser krig pågå och växa fram i olika länder. Jag vet. Men det finns också hopp. Det finns hopp. Kvinnorna, flickorna som kommer fram nu för första gången i historien får fullständiga rättigheter inom den närmaste årtionden. Jag är övertygad om det. Jag har sett det för första gången som det verkligen händer, att det är fullständig frigörelse. För det andra, kunskapen, vetenskapen, teknologin så gör det möjligt att genomföra FNs utvecklingsmål till exempel. Och för det tredje, internationella samarbetet. FN, jag är en stor vän av FN, men ingen okritisk vän av FN. Man måste skärpa sig och säkerhetsrådet måste vara försiktigt med vetot, och till och med man borde betrakta det som ett misslyckande att lägga ett veto, för att vi måste se till att vi får ett handlingskraftigt FN. Men till er vill jag säga, ni unga, det är till er unga som jag fäster mitt största hopp. När jag är ute i skolor, jag har varit ute 50-klassare, 8-klassare, gymnasister, universitet, så känner jag mig oerhört inspirerad. Min fru tycker jag, hon säger, vakta dig för du blir yngre varje gång du är på, kommer tillbaka från skolorna. Jag blir så inspirerad av den kraft och lust som finns hos er. Och jag vill säga att när jag var i FN så var det några stycken av oss som kom på ett nytt sätt att arbeta när det gäller unga. Så ofta tänker man, vi, de äldre säger att vi ska göra någonting för de unga. Tänk på ungdomsarbetslösheten och så vidare, det är ju rätt. Men hur vore det om vi ändrar attityd istället, talar om vad vi kan göra tillsammans med unga. Med unga. Jag lär mig mer om den här lilla saken jag har i min ficka, min iPhone, från min 11-åriga barnbarn Agnes, än jag lär från någon annan.
och gör något på 10 sekunder och sen lär jag mig något på 10 minuter, samma sak. Alltså bara som en symbol för att arbeta med unga, om jobb, om utbildning, om entreprenörskap, allt som de vill göra, ni vill göra. Så att ni ska veta att ni får stafettpinnen i handen nu och har chansen att springa med den, och ni har dessa kuber som är ett verktyg, och det kommer att bli som ringar på vatten som stenar kastas i, som ni nu gör. Så att fantastiskt roligt att ni är här, och jag vill sluta med att erinra om det namn jag nämnde på början, nämligen Raoul Wallenberg. Vi behöver ju i livet förebilder, och vi behöver få inspiration från andras gärning. Jag har hela mitt liv praktiskt haft Raoul Wallenberg som en sån förebild. Dag Hammarskjöld finns där också, några andra, men Raoul hade en förmåga att skapa någonting som jag tror ni blir enormt inspirerade av om ni lär om hans liv. Han ledde ju tiotusentals judiska liv i Budapest i Ungern i slutet av 1944 fram till början av 1945. Han var handlingskraftig, han var modig, han var varm, till och med humoristisk i situationer där han kunde vända på en resonemang, han var tuff. Han var någon som verkligen översatte ideal till handling. Och det är precis vad vi behöver göra. Jag fick det stora privilegiet, kanske Nina spelade en roll i det, att när man markerade 50 år sedan Wallenberg försvann i Budapest i en svart bil till det sovjetiska högkvarteret, då skulle vi i riksdagen markera detta. Statsminister Ingvar Carlsson talade, oppositionsledaren Bildt talade, och så fick jag privilegiet från familjen att tala. Och jag började det talet med att citera Bertrand Russell, fredsaktivist, nobelpristagare, filosof, matematiker. Och han säger följande, och det är Raoul Wallenberg för mig. Kanske ni också kan inspireras av det. Jag ska inte läsa hela citatet, för det är slut på min tid nu. Men första meningen är den här. Han ser tillbaka på sitt liv i sin självbiografi, så skriver han så här. Tre personer har styrt mitt liv. Längtan efter kärlek. Sökandet efter kunskap. Och en outsäglig medkänsla med människors lidande. Dessa tre personer har kastat honom över en ocean av osäkerhet och ångest. Ibland drivit honom till förtvivlan, skriver han sen. Men jag vill säga så här, säg ja till kärleken, säg ja till kunskapen och säg ja till den outsägliga medkänslan för människors lidande. Och ni ska veta att ni kan göra skillnad. Tack ska ni ha. Fantastiskt! Exakt det vi lär oss av Q-projektet. Ungdomar är inte framtiden. Ungdomar är nutiden. Nu ska vi få chans att dela ut diplom till alla er som deltagit i årets Q-program. Så jag kommer ropa upp er en och en på scen, så kommer vi få chans att ta en gruppbild med representant från alla 30 skolor. Rätten till frihet, Möcken gymnasiet, Degerfors, Karlskoga. Rätten att inte diskrimineras, Furulundsskolan, Sölvesborg. Rätten till ett tryggt liv, Rinkebyskolan, Stockholm. Rätten att inte förslavas, Kungsholmen Västra, Stockholm. Rätten att erkänna som person, Sigtunaskolan. Rätten till likhet inför lagen, Carl Fält gymnasiet, Avesta. Rätten att inte kränkas, Klara Södra, Stockholm. Rätten till rättvis behandling, Kungsgårdsgymnasiet och Degerfors gymnasiet, Norrköping.
ställer på skollinjen. Rätten till ett rättvist straff. Tappströmskolan Ekerö. Rätten till heder och anseende. Spånga gymnasium. Rätten att fritt förflytta sig. Sturegymnasiet Halmstad. Rätten till asyl i andra länder. Jensen gymnasium Malmö. Rätten till en nationalitet. Platen gymnasiet i Motala. Rätten till äktenskap och familj. Ljungviksskolan, Lektorpsuppskolan och Röselidsskolan i Gråbo, Lerum. Rätten till frihet i tanken, Sundsvalls gymnasium Västermalm. Rätten till yttrandefrihet, Magnus Åbergs gymnasiet, Nils Eriksson gymnasiet och Birger Sjöbergs gymnasiet i Trollhättan. Rätten till fredliga möten, Hjälmstadsskolan i Vallentuna. Rätten till medbestämmande, Upplandsbro gymnasiet. Rätten till ett människovärde, Östersunds gymnasium. Rätten till arbete, IBC, Young Business Creative, Snacka. Rätten till vila och fritid, Torsviks skola på Lidingö. Rätten till tillräcklig levnadsstandard, Fryka Bremer gymnasiet Haninge. Rätten till utbildning, Bestermedskolan Sandviken. Rätten till mänskliga rättigheter, Angereds gymnasiet. Sen har vi en hel del internationella skolor och vänskola till en av skolorna är Härsby gymnasium på Lidingö. De internationella skolorna tackar vi Lycée d'Arsoval från Paris, Kelsek Ferenc High School, Josef Attila High School, Budapest, C31 Belgrad och High School of Art and Design i New York. Stor applåd till alla deltagande skolor. Kom Filip. Gruppin. Kom närmare, kom närmare. Tryck lite. Tillsammans, closer. Och ni får lite akta så som ni kommer framför oss. Så inte vi så framför. Jag kan köra bakom. Så. Så inte vi sådär. Kom närmare. Tryck. Sätt dig. Ja, bra. Knästående från vänster. Lyfter. Rör. Här ser jag höjer medlådan. En sista bild. Inte en sista. Akta bort, nu ser jag baklänges. Hej! Okej. Sådär. Tack så hemskt mycket allihopa. Tack så mycket. På scen, inga mindre än Adolf Fredriks musikklasser. 120 elever som ska sjunga för er. Välkomna! Ja.
Peter. Fantastiskt! Nu har Simon kommit tillbaka här och jag är lite nyfiken på dig. Själv känner jag igen dig från Idolfinalist 2015. Just det, den gången. Och nu står du här och står upp för mänskliga rättigheter tillsammans med de här härliga ungdomarna. Det känns mäktigt som fasen alltså. Känns ja, men jag undrar, vad betyder egentligen yttrandefrihet för dig? Du, det är typ ett ord som för mig är ganska... Det är ganska... Om man säger så, det är ganska suddigt, för att det är ganska... Det är det enda jag vet, så att säga. Så jag är inte den bästa personen att snacka om det, för att jag inte... Det har funnits liksom hela mitt liv sådär. Jag vet inget annat. Men med det sagt så jäkla viktigt liksom, när man får en chans att så att säga reflektera över det, vilket är grymt.